Jag hade inte, så som mina andra vänner, en pappa eller mamma att gå till som jag kunde räkna matte med eller som kunde läsa igenom mina svenska texter. Sånt fanns inte i min familj, utan jag fick göra allting själv. Men deras stöd och deras glädje när jag stod där och berättade mitt muntliga tal på kurdiska till dem gjorde att jag kände så här, ja, men jag har deras rygg, jag har deras stöd och det är den här glädjen jag vill se i mina föräldrar. Jag såg i min närheten, så i min bekantskap, ganska många ungdomar med invandrarbakgrund. Trots att de kommer från sådana familjer eller sådana typ av familjer med lågkulturell bakgrund, men ändå har lyckats. Då blev jag nyfiken. Vad har de gjort annorlunda för att kunna lyckas? Jag hoppas den här forskningen skulle synliggöra lärarna och skolans betydelse för att barn med invandrarbakgrund eller barn som kommer från studieovana familjer kan erfara en lyckad skolgång. Det som är gemensamt för alla som ingår i studien, det är att man har ovillkorligt stöd. Och det behöver inte alls vara egentligen då från föräldrarna, även om det är det vanligaste. Men vi har också sett att man kan ha någon annan vuxen person eller någon annan som är viktig för en. Som de känner att de bryr sig om dem och att de vill dem väl. Och i många fall så handlar det om att de har förväntningar på att de ska göra sitt bästa och det är gott nog. Ja, vi vet ju sedan tidigare att just föräldrars utbildning är en väldigt avgörande faktor när det gäller studieframgång och så. Och många gånger så kan man se studier som fokuserar just en grupp, att man fokuserar elever som inte har högutbildade föräldrar. Och så studerar man dem väldigt noggrant och så vidare. Men det man tappar då, det är ju just den här jämförelsen. Och det är det som är styrkan, tycker vi då, i vår design, att vi fick den här mixen utav elever av båda könen, men också att en del föräldrar har ju både hög utbildning och kommer från andra länder eller är svenskfödda och vice versa. Så att vi kan ju så att säga se hur de här faktorerna samverkar i just det specifika fallet. Och det har varit viktigt för oss. Den aspekt som jag tittade på handlar om stad. Vilken typ av stad dessa ungdomar har mobiliserat för att kunna lyckas eller erfara en lyckad skolgång. Och dessa är att föräldrar stödjer dem ovillkorligt. Om inte föräldrar finns där, en annan vuxen som stödjer dem akademiskt men också känslomässigt. Den andra är ett lärare som stödjer dem akademiskt men också där för dem när det blir tufft. Men det krävs att lärarna har en sån relation med dem och bygger en sån relation att de har förtroende för lärare. Om de har förtroende för lärare då innebär det att lärarna har en form av emotionell kapital för att kunna ställa krav. Om jag har förtroende för dig, då kan du ställa krav på mig. Och det tredje är det att man umgås med andra ungdomar med liknande utbildningsambition.
Jag klarade ju mig på egen hand så mycket som möjligt, men jag umgicks ju med de bästa i klassen för att jag visste att de här kommer gynna mig. Också för att jag tyckte om dem såklart, men jag umgicks med dem som hade bäst betyg för att jag visste att när det blir grupparbeten då ska jag ha någon att arbeta med. Så jag tänkte alltid ett steg före. Så på så sätt, jag har ju haft vänner som alltid varit bättre än mig. Och det har jag inte sett som en tävling på något sätt utan bara som en utvecklingsgrej där de fick mig att utvecklas. Jag visste inte heller hur man fick A i början. Det var någonting jag lärde mig med tiden. Okej, man ska resonera. Okej, man ska se saker från olika perspektiv. Och efter några gånger så förstod man att jag kan få A i nästan alla ämnen bara genom att kunna resonera och fatta hur man får de här bra betygen. När jag inte förstod uppgifterna så var det dels min bror som hjälpte mig med att förstå det och dels mina kusiner som gick på universitetet när jag gick på gymnasiet. Så då kunde jag fråga dem om jag inte förstod någonting i skolan. Eller så var det bara lärare som jag gick till och frågade om och om igen. När det gäller drivkrafter så finns det också kanske andra oväntade drivkrafter som vi har så att säga funnit, och det är rädsla. Och vi har sett exempel på när de berättar att man är rädd för att falla ur systemet, och det är någon slags rädsla om att man ska misslyckas totalt. Och gör man det så finns det liksom ingen väg tillbaka. En annan rädsla är ju att hamna i en situation där man inte vill vara, och här kan man då ge exempel på att man har skolkompisar som står och säljer droger utanför tunnelbanan. Och det blir någonting som man så att säga tar spjärn ifrån. Dit vill man absolut inte hamna. Men sen finns det en annan slags rädsla då. Det är också lite grann på temat allt eller inget. Det är att man uttrycker att det är så jätteviktigt att prestera bra betyg. Och att jag måste ha de högsta betygen. För att annars så stängs grindarna till min framtid, det känns det som. Det blir väldigt svartvitt. Men vi har också sett då att föräldrarnas sociala position det är någonting som man använder som en referensram. Och det här är väldigt intressant tycker vi då, därför att man förhåller sig då till föräldrarnas sociala position, antingen att nå upp till eller komma förbi, eller att kompensera för. Och det här kan då vara särskilt för elever som har föräldrar som har haft en annan karriär i sitt hemland. Så när de kommer till Sverige så förlorar de den här sociala positionen. Och vi har hört nästan uteslutande då från elever med den bakgrunden att man vill kompensera det. Man försöker genom att ta tillvara på de tillfällena som man nu har, att få gå i skolan, att prestera bra betyg och att lyckas i skolan. Att det på något vis också kompenserar och lyfter upp föräldrarnas eller familjens sociala position igen. Det som jag var orolig för om jag inte lyckades få bra betyg och inte kom in i min drömutbildning var just att jag skulle dels besvika mina föräldrar och dels att jag inte själv skulle lyckas nå min dröm. Och också då hade jag inte vetat vad jag skulle annars göra om inte jag skulle komma in i min drömutbildning. Jag lärde mig i tidig ålder att det var viktigt att vara självständig, att stå på sina egna ben. För mina föräldrar kämpade väldigt, väldigt mycket för att komma till Sverige. Och de gav upp sitt eget liv för att vi skulle få ett bra liv. Inte så att jag tänkte liksom, nu ska jag göra mina föräldrar stolta, utan det var bara mer att det tankesättet jag var uppväxt i gjorde att jag fick en drivkraft till att faktiskt ta vara på de möjligheterna och chanserna jag har i mitt liv. För att förstå hur studieframgång fungerar så behöver man också förstå vilka mekanismer som gör att det faktiskt kommer att fungera eller inte. Och vad vi kan bidra med det är ju att visa på just
hur elever själva ger mening till att de ska prestera bra i skolan. Och det tror vi är jätteviktigt att känna till som lärare, som förälder eller andra som är intresserade av skolfrågor.